Hmm. Vad ska vi kalla det här? Ska jag kalla det en vlogg eller ska jag kalla det typ min dag? Funderar. Vi får väl se vad, vad, vad som kommer för intro och så blir det så. Tjena, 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 tjenare Vet ni, jag tänkte berätta lite om, om min dag, lite vad som hände idag. För det var en skum dag. Förra veckan eh, så fick jag vad de tror var ett njurstensanfall. Och det gjorde ont, det gjorde jätteont, det kändes ungefär som att ha blivit eh, överkörd av ett traktor i jul ungefär. Men det brydde inte jag mig om så jättemycket för jag var van och ont. Jag är jättevan att ont. Och, och jag tänkte liksom, ah, det är blödande magsår eller någonting, det är... kan man få någon liten medicin för om det krisar. Och så, så, så är det bra med det, tänkte jag, och, och ett i smärtan och sådant. Jag hade ju mina barn och sådant, de var i skolan. Eh, rättare sagt, jag hade ont hela natten. Och och kvällen före, men det brydde inte jag mig om. Brydde inte jag mig om som sagt, jag var nog ont eh, För jag tänkte liksom, jag är utsatt för så mycket stress just nu. Jag är anfallen eh, typ från höger och, och vänster och anklagad för diverse påhitt, skit och, och sådant. Eh, så att jag mår inte så jättebra, men det skiter jag i, rent ut sagt. Men jag hade ju då kräckt en massa blod och sådant eh, under natten här och min familj fick nys om det och tänkte nej nu blir det akut nu kom, åker du genast till sjukhuset. Jag bara äh. Ah. Det är bagateller, det är, det är inte första gången. <laughs> så skitsamma. Jag åker du till sjukhuset! Äh, Får de iväg med mig till, till akuten. In och ta massa prover. Ni såg det här blåmarken och sådant, vilket är ännu värre än nu för att nu har det börjat gula och, och sådant så att det är typ ännu större. Syns inte så jättebra men jäklar vad ont det gör. Ja, nej, så ville de i alla fall att eh, jag skulle eh, åka in idag igen. Och eh, idag, om jag lägger ut det här idag, det är tisdag idag när jag spelar in det i alla fall, så får vi se när jag lägger ut det. Då ville jag skulle åka in och göra lite röntgen eh, och <laughs> då, jag, jag sova mig lite i morse. Jag skulle vara där rätt tidigt. Jag sova mig en del i morse. Eh, så att, men det var, jag, jag hann, jag, jag duschade igår kväll. Tack och lov! Men så kollade jag på mina kalsonger och tänkte, var ska de, var, var tusan sitter djurarna Hur mycket naken behöver jag vara när jag ska göra den här Rundken, saken eh, och, och tittade på kalsongerna jag hade råkat ta på mig igår kväll, vilket var ett par tio år gamla jätteslitna, håliga saker. Jag hade bara tagit någonting, jag var så trött igår. <laughs> så bara, jag ska nog byta till ett par rena och fina eh, och bara tog ett par igen. Eh, var väl inte så jättefina, mer om det senare. In till Hässleholm eh, går till sjukhuset vilket är ett par kilometer för att jag hittar inte bland bussarna där. Jag blir vilse hela tiden och jag vet inte ens om man betalar för en buss nu för tiden. Jag har ett sånt där jojo-kort till, till tågen. Eh, sån rabattkortgrej. Men bussarna, hur gör man där? De vill ju inte ha pengar längre. De vill ha papper eller någonting istället. Så jag sa det, jag går till sjukhuset och så använder jag Pokémon Go som eh, eh, sån här GPS-grej för att ta se <går> i omgivningen. Jag vet ungefär, jag hittar någorlunda bra där. Men för det här sista när jag sicksackar lite mellan olika gator och sådant, då så jag Pokémon Go. Jättebra. Dum som jag var så valde jag, åh här är ju en parkliknande sak jag kan gena igenom Ni, det var inte bra. Det var inte bra alls. Sista 30 metrarna består av en så brant backe. Rysch! <laughs> det blev jag rätt slut. Jag fick sätta mig ner innan jag kunde gå in till sjukhuset. Hur pigg som helst hela vägen fram till dess. Väl inne på sjukhuset så hittar jag röntgen ganska så lätt. Det bara följer skyltar. Det står ju röntgen eller åt det hållet eller hur det spegelvänder. Jag vet inte. Vänta, det blir åt det hållet för att det står ju text där uppe. Röntgen står det inte, det står svedak. Men ja, det hade kunnat stå röntgen om jag nu hade ändrat på det, vilket jag inte har. Sätter man ner och, och, och där sitter två snubbar, eh, varav den ena var i min ålder och den andra var yngre än mig, som hade gjort höftoperationer. Och jag tänkte, hur gammal är jag nu egentligen om man ska börja operera höfter och skit redan? Och de satt och pratade om sina krämpor och hur ont det var. Ja men om en sex veckor så är det över då ska man känna sig som en ny människa jag har mina kollegor som har gjort det sagt. Ja, bra. Jag kommer ha ont i resten av mitt liv. <laughs> Sitt ni där och skryter över att jag krämpor kommer gå över. In på röntgen. Och eh, ung, söt tjej, självklart. Eh, ja, du får ta det eller dra av dig byxorna, dra ner byxorna, eh, sa hon nu. Och då började jag fundera, hmm, <laughs> eh, vad tog jag nu för kalsonger? Och jag hade tagit de fulaste jag har. Hela och rena, men fulaste. Vita gamla gubbkalsonger med blåa ankare på sådana här jättefula sjömansmotiv typ. Så avskyvärda. Och sen in och så var det en sån här stor rund sak eh, eh, som man, ni vet, man fick jag fick lägga mig på en brits och så körde de in mig där och, och, och jag såg bara en massa tjejer runt om mig. Vilket var trevligt när man ligger där med byxorna nedlagna. Men helt plötsligt så kommer en gubbröst. Ta ett djupt andetag och håll andan. Jag blev helt paff. Tänkte, var tusan kom den här röst ifrån? Och så fick jag göra det fram och, och, och till, ett par gånger. Och man åkte fram och tillbaka i den här lådan med byxorna nere. Och, och eh, hoppas jag inte fick en stövelse för att jag började dra lite när man åkte ut och in i den här. Ni förstår, nu har jag hade byxorna nere, ni förstår. Ni förstår precis vad som poppade upp för tankar i mitt huvud. Hoppas det inte blev någon, någon rörelse i obygden om man säger så, men jag tror inte det. Jag höll på att somna i slutet därför jag fick åka där fram till åka ett par gånger. Det var lite pinsamt, så jag på att jag, Upps, jag hade visst mobilen kvar i byxfickan, heter det, byxfickan. Som jag hade nere vid, vid fötterna, men tack och lov så var den utanför. Annars vet jag inte om den hade klarat den här röntgen egentligen. och kanske jag hittat något kul. Tänk om, tänk om min telefon hade varit buggad och de hade kommit på det. Vägen hem, äh, än en gång. <laughs> vågar inte ens försöka med de där förbannade busarna. Eh, så jag valde, att gå jag gick ungefär samma håll där. Sen hittade jag någon, eh, hade Pokémon appen uppe då också. Hittade jag någon katolsk kyrka eller något sådant skit. <laughs> <laughs> har vi det i Sverige? Är vi katoliker i Sverige eller vad är vanliga kyrkorna? Jag har ingen aning för att jag är inte religiös. Jag tror icke på sagor. Många säger, nej men jag, jag tror inte på gud, men jag tror att det är någonting. Eh, ja, det kallas energi, man får det när man äter en smörgås. Så jag kunde inte låta bli, Det var några killar som, som hade, det var liksom en, en, ett gym där, så jag kunde inte låta bli att och plocka det. Ni kollar på bilden här bredvid, så får ni se vilken, eh, <laughs> den allsmäktige ankan, oh, oh, oh. Men vänta, vänta. Vi kör någon sån där musik istället. Visst kände man sig helig. <laughs> ja, nej, det var det var det var kul. Det var en skum dag och sen på vägen hem så var det ju bara stressa på för att hinna med tåget och sen äntligen är jag här och nu tror jag faktiskt att jag har tid att spela in ett avsnitt eller två av The Wall för många så att det ska jag göra nu. Kommer något på Playstation spel och lite annat också någon gång här i veckan. Det är så mycket jag ska hinna med. Men nästa vecka är precis lika fulbokad. Då ska jag på igång. I alla fall, det var min dag. Eh, vill ni se mer av sådana här min daggrej eh, så skriv det här nere. Det kommer inte jätteofta för att jag har ganska så rutinerat och tråkigt liv. Men händer någonting lite extra, lite roligare eller någonting man kan prata om så kommer jag göra det om jag inte typ tar med kameran och filmar eller så. Så det blir liksom en vanlig filmblogg. Men eh, skriv det då här nere om ni vill se lite mer, om ni vill veta lite mer om vad som pågår i mitt liv Runt om, När jag inte är Swedac utan när jag är Magnus. I alla fall! Som alltid, dela jättegärna mina klipp så blir jag jätteglad och, och, och ta ett lugnt, ta ett hårdrock och kommentera står det här uppe. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Jag glömde göra så, igen! Oh, nu ska jag äta en korv.